have children. A son. A daughter. I do. Mm. Two little girls. Det är nog dags att vara sanningsenlig. Snowed the day my wife died. Her heart gave out. Sam found her. She passed in her sleep. Så han drar samma historia. We buried her so the boys som till sina barn. The snow. It covered her grave. Erased it. Like she'd never been there at all. I'm really sorry for your loss. Thank you. I've tried to focus on our kids. But the past, it always seems to find you. Ever since Sophia, I've tried to keep our family from harm. But we're falling apart, piece by piece. And now that Sam's hurt, and Greg's... I could really use your help. Your friend Pete told me all about Norma. About what happened. If she finds us, we wouldn't stand a chance. But you seem like someone who can hold their own. Sam said you could help me. If you do that, I'll give you guys a hand. Anything. Whatever you need. Children shouldn't have to see this. Nej, det är sant. Men dessvärre så är ju världen som nu för tiden. Did he? Are those... whatever they are. He's at peace now. Thank God. Så Pete kommer ut också. Det kanske är dags att stänga grinden nu. I'm sorry. I'm trying to keep it together. But what if you just found out your daughters were dead? Där är de. And you weren't there. You were miles away, safe and sound. How would you feel? Jag hann inte svara något och det var väl kanske lika bra det. Shit! Peekaboo! Got it trapped like a rat now! Find her! Take the one near the garden. No! Nu väcker de ju en del uppmärksamhet till sig. Bra det, Pete. Aj då. Det är rökmarschetor.
Aj. Lock him in. Aj. Det är en grindig handling. You all right? Not dead yet. You. Dislocated shoulder. Yourself a golden goose. You think I'm shitting any eggs? Forget it. Jesus! Whoa! You don't mess around. I like that. Walkie-talking. How'd you find the house? You know, I probably never would have. Except you left a trail of walker parts right to the front gate. Like some fucked up fairy tale. Randall, are you getting this? You, want to get that for me? We heard gunshots. If you don't check in, I'm sending everyone in that direction. Ooh, shit. She sounds pissed. Randall, pick up, goddammit. You gonna answer? Talk to her, Michonne. Don't make the same mistake again. Where the hell are you? Yeah! Yeah. I got a few words for her. I have your brother. Michonne? I hope you were smart enough not to hurt him. Where's my brother? Go on. Tell her. Don't spare any of the gory details. Call off your people, Norma. We can get to that, but there's something we gotta clear up first. I want the truth on this. You hear me? Did you hurt him? You so much as breathed on my brother, I'll find you and make what happened on the ferry look like a goddamn picnic! That's a fucking guarantee! Randall shot an innocent man in the head. Anything I did to him, he deserved. What Randall did, that was a mistake. And I'll make sure he knows it. But I'll punish him, not you! Okay. Let's wind this down a bit. If you've had his walkie-talkie the whole time, then you already know. We heard the shots, we know where you are. But if you let Randall go, maybe we can all walk away. Randall is the only family I have, and I'm not leaving him behind. One way or the other. You want him? He's yours. But then you can leave us the fuck alone. Be reasonable, Michonne. That's all I ask. We'll be there soon. This a long time. You and me together. It's been real nice. But that all ends when my sister gets here. I'm gonna take that wrench and break your skull. Then Sam's and yours. And last but not least, those kitties too. Han är väldigt hänsynslös, verkar det som.
Trots att han befinner sig i trångmål så ja. Kids, you know their skulls don't break so much as kind of melt like a rotted pumpkin. Guess I hit a button. Michonne. Hey now, don't you two look like your daddy? Back when he still had a face. What? Yeah, got a big hole there now. Sean, is that true? Please tell me he's fucking with us. Please. Sam, I'm sorry. No! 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 James! Det är inte bra att han springer iväg så. If he killed my dad, then why isn't this son of a bitch dead? First good question asked all night. Michonne's just been fumbling around like a bear cub fucking a football. Randall has more value if he's alive. Gives us something to bargain with when Norma gets Listen here. Listen to me! That won't work! They only bargain with bullets. Ja, jag tror faktiskt att hon har rätt. We're out of the equation. You need to kill him, or I will. Jag tror faktiskt att hon har rätt i det. No matter what I say, you're just gonna do whatever you want anyway. I know you've already made up your mind. Att det är nog farligt att låta honom leva. I ain't had the bell of the ball. Well, maybe that's you. Because when this dance is over, you're fucked. Kill me, and Norma hunts you down until you're all dead. Fucked! Let me live, and I do even worse. Fucked. But we both know how this is gonna end, Michonne. You like killing. And you'd like killing me, wouldn't you? Just tell old Randall the truth. I got thick skin. You won't hurt my feelings. I'm sure you'd like to see me dead, too. If it's in the cards. Well, maybe. Maybe you think you can rise above all that. But there ain't no heaven up there, honey. There ain't no hell down below. There's only this shit every day until you die. Then you know what's the fucking kicker? You get up and keep walking. Now that, some biblical shit, ain't it? If you got a point, get to it already. On my way, darling. This is the world your kids are dying in, Michonne. Hon ser sig själv. Or dying in, or are in that fucking purgatory. Shut up. Don't talk about them. Either way, they're suffering. And mommy isn't there. We all have our demons, honey. Some are on the inside. Some are sitting right in front of us, wondering, what kind of mother brings a child into this mess of a world? Ain't no blue skies for them anymore. Är det rätt beslut? Eller är det fel? Finns det någonting som är rätt och finns det någonting som är fel? Jag tror att i den situationen så
vad man än gör så slutar det inte bra. Men man måste förinta fienderna för att säkerställa sin egna fortlevnad. I spent a lot of time in low, low places. Where you only have your thoughts for company. And those can be mean. Nasty. You wanna go leave old lives and old deaths on purpose? Believe me, they don't. It's true. Things always fall apart. And we're the ones who bring them down. Ja, det slutade ju väldigt spännande och väldigt dramatiskt. Sam sa ju att om inte Michonne döda Randall så skulle Sam själv ha gjort det. Så där i ligger lite mitt beslut att göra som jag gjorde. Men som sagt, är det rätt eller är det fel? Ja, jag tror att det är väldigt svårt att veta. Det kanske hade varit bättre att låta honom leva för att ha honom som förhandlingsmedel när Norma kommer, men å andra sidan så tror jag att vi är i knipa oavsett. Men nåväl, låt oss ta en titt på statistiken här för episod 2. Valde du att ha Pete med dig eller lät du honom ge sig iväg på egen eller för sig själv om man säger så? Jag och 82,1% av spelarna valde att stoppa Pete och jag tycker att det är både rätt och fel beslut. För jag ville verkligen ha Pete med mig. Och risken är väl att Pete hade blivit dödad om han hade gett sig iväg på egen hand. Men å andra sidan så hade vi väl inte förstört deras båtsamhälle om han hade försökt att förhandla sig ur situationen. Så ja, var det rätt eller var det fel? Det var nog många oskyldiga människor som fick sätta livet till, skulle jag tro. Men ja, jag tycker ändå att jag valde rätt beslut där. För som sagt så ville jag ha Pete med mig. Tog du upp telefonen eller gick du efter den mystiska figuren i korridoren? Jag och 73,1% av spelarna valde att plocka upp telefonen. Och ja, när en telefon ringer så vill man ju gärna svara på den, så jag tror att det är därför det är så många som valde att svara. Men samtidigt så var jag faktiskt väldigt nyfiken på att få reda på vem det var i hallen.
Nu tror jag väl i och för sig inte att man skulle ha fått se vem det var som rörde sig där. Och när jag svarade i telefonen så fick man ju prata med en bekant till Michonne. Så då fick man ju reda på lite mer om vad som hade hänt i lägenheten. Eller i alla fall ja, lite om var hennes barn skulle ha tagit vägen. Men de kom ju tyvärr aldrig fram till destinationen. Men å andra sidan så blev ju hon som Michonne pratade med överfallen i slutet av telefonsamtalet. Så om hennes barn hade befunnit sig där så hade det ju inte varit så mycket bättre egentligen. Avslöjade du för Paige att du var nära att begå självmord? Jag och 23,8% bara valde att att uttrycka sympati för barnen. Så jag antar att resterande valde att att berätta att att Michonne var nära att begå självmord då, eller ja, jag är lite osäker på den procentsatsen där, men det är väldigt få i alla fall som valde att uttrycka sympati för barnen istället för att berätta att Michonne nästan tog livet av sig. Men jag för mig att det var ett tredje alternativ man kunde välja också. Hur hanterar du radiomottagningen från Norma? Jag och 35,7% valde att plocka upp radion och pratade med henne direkt. Jag hade vissa funderingar på om jag skulle låta Randall prata i walkie-talkien för att tala om att han lever, men jag befarar att han skulle nog ha sagt då att Norma och company skulle ha dödat alla som fanns där. Jag tror att det är vad han skulle ha sagt. Så därför så valde jag att låta Michonne prata direkt med Norma istället. Vad gjorde du med Randall? Här är det ju det som är mest intressant egentligen. Jag och 52,6% av spelarna valde att slå in huvudet på Randall. Och det är ju väldigt jämnt där. Även om det är en viss majoritet som valde att döda Randall, så är det ändå väldigt jämnt mellan att låta honom leva som att döda honom. Det är väldigt intressant faktiskt. Och det är skönt samtidigt att se att jag inte befinner mig i en minoritet i och med det valet. Så ja, och det är ju faktiskt mest procent på att döda honom då. Men som sagt så finns det nog, det är ju som Randall själv sa, man är körd om man väljer att döda honom, för då kommer Norma efter gruppen och vill döda gruppen. Men om vi hade valt att låta honom leva, så hade han själv jagat efter gruppen.
Så ja, det är svårt att veta vad som är rätt och vad som är fel när det inte finns någonting som är rätt eller fel. Naturligtvis så är det aldrig rätt att ta någon annans liv. Egentligen oavsett situation. Men jag kände ändå att om Michonne inte hade dödat Randall, då hade ju säkert Sam gjort det istället, skulle jag tro. Och som Michonne sa till Sam, så ska man försöka undvika att döda en annan person i största möjliga mån. För efter att man har dödat en person så kommer man aldrig vara på samma sätt efter en sådan händelse. Så det var ju lite faktiskt även för Sams skull, så att hon inte skulle döda Randall, som jag valde att döda honom. Samtidigt som han var ju väldigt otrevlig. Trots i den situationen han befann sig i, så fortsatte han att hota gruppen och Michonne. Så ja, det var en väldigt pressad situation, om man säger så, att man var under hot. Och det är vi ju fortfarande, eftersom nu kommer ju Norma sen med sin grupp, och hon tror väl att Randall fortfarande är vid liv, eftersom vi sa det till henne. Så vad kommer hända sen när hon får reda på att han inte längre är vid liv? Ja, i slutet nu, när vi fick se lite vad som kommer i kommande episod, som är den tredje och den sista, så hörde man ju skottlossning. Och det lät som automateld. Så ja, vilken sida kom skottlossningen ifrån? Var det från Normas grupp, eller var det från gruppen som Michonne har hamnat i? Ja, det får vi reda på i nästa episod. Så ja, det ska bli oerhört spännande att se vad som händer i nästa episod. Jag vet ju med 100% säkerhet att Michonne kommer gå levande ut ur detta. Men frågan är ju vad som händer med övriga karaktärer. Ja, jag måste säga att jag gillar verkligen att man får en viss anknytning, om man säger så, till de övriga karaktärerna. Nu är detta kortare än huvudspelet, om man säger så. Det är ju bara 3 episoder här, och just den här episoden tycker jag kändes ganska kort. Men man lär ju ändå känna karaktärerna något. Så ja, jag hoppas ju verkligen att gruppen som vi har mött nu kommer gå levande ur detta. Men ja, det återstår ju att se. Sam är ju den äldsta personen i familjen nu, efter att Greg och deras pappa har dött. Så nu är ju liksom hon
den som har störst ansvar, om man säger så, över sina småbröder. Och som synes så var ju den minsta pojken väldigt ung. Jag skulle tro att han är väl ungefär i samma ålder som Clementine var i första säsongen av The Walking Dead. Och då var hon väl runt 6 år eller något bara, va? Eller 7 år kanske hon var. Ja, någonstans runt där var hon väl. Så ja, jag skulle tro att han är ungefär i samma ålder. Så jag hoppas ju verkligen att alla, så att säga, på den goda sidan kommer att överleva. Men ja, det ska bli oerhört spännande, som sagt, att få reda på det. Men nu är det dags att avsluta den här episoden. Så du ska ha ett stort tack för att du har tittat. Så får vi se vad som händer helt enkelt i nästkommande och därmed även sista episod. Så fram tills dess får du ha ett stort tack för att du har tittat.